Kolla, nu får de bara applådera. Yes! Yes, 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 yes! God afton och varmt välkomna till denna härliga afton på Rival i den kungliga huvudstaden Stockholm. Har vi det bra, Rival? Ja! Har vi det bra, Rival? Ja! Vad bra att ni har det bra. Jag som har fått äran att vara lite konferencier här denna eftermiddag heter Ola Svelmén. Och i vanliga fall så jobbar jag med ett litet avslappningsprogram på SVT som heter Amigo Grande. Exakt. Det undrar vi. Är det någon som har sett Amigo Grande? Ja! Är det någon som har sett Amigo Grande? Ja! Det var tur. Det finns en liten ramsa i det programmet som jag tror vi ska brista ut i för att släppa lite på nervositeten. Och den ramsa, mina vänner, den går så här. Amigo! Amigo! Avslappning för hela familjen. Men trots att jag är sprungen ur meditation så ska jag ändå göra vad jag kan för att hänga med här i svängarna under prisutdelningen. Och till min hjälp så har jag chefen för internet i skolan. Hon heter Kristina Alexandersson. Henne ska vi ha. Hur är det med Kristina? Ja, men jag är fortfarande lite nervös där. Vi har inte kommit igång riktigt ännu. Jag känner mig ganska igång. Ja, jag ser det, men jag har ju ingen sån här ramsa. Amigo. Men det går så här. Alexandersson. Det funkar inte. Nej, det är inte lika hashtag-vänlig. Kan inte du berätta, det sitter ju liksom millions of people out there worldwide watching this great afternoon. Och då undrar vi, vad är detta för någonting egentligen? Det här är åttonde gången som webbstjärnan genomför sin prisutdelning. Det är alltså åttonde gången som tävlingen avslutas. Och i år så har den varit större än någonsin, men den har också varit annorlunda därför att vi förändrade hela webbstjärnan i höstas. Tidigare så har vi varit ganska mycket mer man har kunnat bidra med många olika sorters bidrag, men i år har vi slimmat av det kan man säga och byggt en tjänst som är anpassad direkt för skolan. Och det är väl den största förändringen som har skett i år. Hur många har egentligen använt webbstjärnan i år? Ja, i år så har vi över 68 000, eller vi har 2061 webbplatser i webbstjärnan. Applåd! Där är det applåd direkt. Det i sig är inte det största, för vi har varit större. Vi har haft fler webbplatser. Skulle vi bara mäta det här så är det ett mediokert år faktiskt. Ja. Men vi har också 68 000 elever som aktivt har använt webbstjärnan på ett eller annat sätt. Och det är rekord. Yes, och där kommer applåden igen, ja. Retroaktiv applåd. Men eftersom vi har ändrat webbstjärnan så har vi inte lika många nominerade som vi haft tidigare. Tidigare år så har vi nominerat fler, så i år är ni lite färre här på Rival. Det är för att vi har valt att inte ta i beaktan eran ålder i förhållande till prisklasserna, utan vi har tittat på vad ni brukar göra istället. Så här representerat på Rival finns det 15 nominerade bidrag. Mm, så ser det ut. Så ser det ut. Då undrar man ju lite grann, hur gör ni för att kika igenom alla dessa bidrag egentligen? Vi har ganska mycket hjälp av vårt supportteam som varje vecka tittar igenom alla bidrag för att se hur de står till med upphovsrättsfrågor och andra saker. Och sen så när vi väl kommer till själva tävlingen så får man ju själv välja om man vill delta i tävlingen eller inte. Så vi tvingar ingen att tävla. Och det har ju också gjort att det har blivit mycket, mycket bättre bidrag. Vi har aldrig haft så svårt i arbetet att rensa bort. Så ni ska veta det, att ni som sitter här inne, ni är verkligen pricken över it i webbstjärnan i år. Och då ska vi kolla med pricken över it. Är ni redo för att dra igång prisutdelningen? Ja! Jag ser en djup suck av nervositet från mittenraden. Vi tolkar det som ett ja. Och då kan jag avslöja att den första kategorin är klassblogg. Ja, och det är vår största kategori. Vi har enormt mycket klassbloggar. Och här är de som har blivit nominerade. De är en spridning på hur man använder klassbloggen som ett pedagogiskt verktyg. Och juryn hade ett svårt arbete att faktiskt plocka fram tre stycken nominerade eller tre stycken pristagare. Så det blev en del specialomnämnande. Men de nominerade är följande.
det är stjärneleverna som nomineras med följande motivering. De har en stark närvaro i sociala medier och en egen talkshow som ger denna multimodalt drivna webbplats en entusiasmerande bild av skolvardagen i Skillingaryd. En bra balans mellan elevinnehåll och lärarinnehåll skapar en grym informationskanal till hemmet samtidigt som skolans elever kan se resultat av sitt arbete. Grattis till nomineringen. Ja. Nästa nominerade webbplats är Sportfiskeskolan. Det är en klassblogg som lyser av flitig användning av rörlig bild och en stark närvaro i sociala medier, vilket ger avtryck både på innehåll och utseende. Men det finns en engagerad lärare i bakgrunden och den möter läsaren möter en webbplats där elevernas arbete fungerar som en kunskapsbank till mångas glädje, inte bara de i skolan. Sajten har ett tydligt ämnesfokus där man införlivar svenskans olika delar och med elevernas intresse. Ett fint paket med vattenlevande ryggradsdjur samsas med svensk undervisning med tydlig koppling till styrdokumenten. Grattis till nomineringen. Yes. Och den sista nominerade klassbloggen, det är Vollsjövilhelmina.se. Som är en klassblogg som nomineras med breda ingångsvärden som dokumenterar vardag och verkligheten i en skola i Vilhelmina. Juryns hjärta bankade extra för att den här webbplatsen spelar en så stor roll för elevernas självkänsla samtidigt som ni gör dagliga skolarbetet. Det sprider glädje både i och utanför klassrummet. Stort grattis, Vollsjö Vilhelmina. Men innan vi går vidare och tittar på faktiskt hur vi fördelade eller juryn fördelade priserna så ska ni veta att här finns det en rad specialomnämnanden och de har jag tänkt att nämna vid namn och bild. Och alla som får ett specialomnämnande av juryn kommer få ett eget diplom utskickat från oss. Och då har vi först att få ett specialomnämnande, det är Språkhundarna. Som är en elevdriven publicering som ökar lusten hos barn att skriva till glädje för föräldrar och anhöriga. Och sen har vi Stocksäter4.se som får juryns specialnämnande för en webbplats med hög nivå på innehåll och ett flitigt användande av bild. Nu ska vi se så jag får upp den också. Det här är inte, tror jag inte, de Höjdarna 07 som också får ett specialomnämnande för att de skapar intresse för barnens skolvardag till glädje för både föräldrar och anhöriga. Och nu kommer vi till vinnarna. Då kommer vi alltså till vinnarna. Jag har det här guldkuvertet i min vänstra hand och läser det upp att vinnaren av brons i tävlingskategorin åt klassblogg i webbstjärnan 2016. Motiveringen lyder: för sin ambition vill skapa ett material som andra ska vilja använda och sprida och som gör de deltagande eleverna till huvudpersoner, och de heter Vågsjövilhelmina.se. Välkomna upp på scenen! Här kommer gänget alltså, de tar vänstervarvet ut, de kommer nu passera publikens jubel som fortsätter. Publiken är som galen! Här kommer gänget från Vilhelmina, de tar nu vänstervarvet här och ska få lov att äntra scenen centralt. Vilket gäng alltså! Här har vi bronsmedaljörerna. Heja, heja, friskt humör! Vilhelmina, här får du kramen! Det blir kramdräck! Åh, vad mysigt! Grattis! Grattis! Och här kommer alla priser. Ska du vill du komma en stund till? Varsågod. Vill du kanske också ta prisplaketten eller prischecken? Och så finns det ett specialdesignat diplom. Ska du ta det då? Tack. Ska vi försöka göra... Vill ni säga någonting eller ska vi intervjua er? Vi intervjuar. Hur har det varit att göra den här klassbloggen? Bra. Bra. Vad gör ni för något då? Dockor och timma. Ni fotar och filmar. Ja. Vem är det som läser då? Vem är det som läser? Ja, det är väl Lillan då. Lillan. Vad säger mamma och pappa då? Om att du åkte till Stockholm för att hämta pris. Bra. Bra, de sa jag det. Jag vet inte om att hon kommer att fortsätta tågluffa ut i Europa. En, det kommer senare. Jag måste fråga, vi sa att ni hade den här tidningen Orion som ni säljer. Finns det några tidningar kvar? Aj, aj, aj. Utsålt. När kommer nästa nummer?
Nästa år, ja, då får man åka tillbaka och passa på då. Ska vi ge en rungande applåd till? Grattis! Bra spelargörarna! Vilket gäng! Va? Härligt jobbat! Ja, det är klart ni ska få tacka. Vill du tacka? Vem vill tacka? Ellan. Vi vill tacka Ellan. Jag vill tacka härligt. Ellan också. Ja, då tackar vi Ellan. Ja? Grattis! Vi glider vidare till silverpengen. Silverpengen är i tävlingsklassen årets klassblogg för en webbplats som lyser av entusiasm och användning av multimodala verktyg på webben. Vinnarna är stjärnelevarna.se. Här kommer stjärnelevarna upp, alltså de ska få emot en härlig liten prischeck och de ska också få pokaler och blommor och blad och alla ska vara glada. Hej, hur är det att vinna det här fina silvret? Det är jättebra. Ja, det kan man förstå. Skillingaryd, det sitter säkert några här ute som inte varit i Skillingaryd. Vad är egentligen det bästa med denna juvel, småländska juvel? Jag vet inte. Er blogg kanske? Ja. Typiskt bloggen. Skulle ni vilja tacka någon efter vinsten? Ja, alla i vår klass som har hjälpt till och så. Så hej, vet du för någonting? Angel. Angel, vad har varit det roligaste med att heta Angel? Att få skriva och att andra läser och visar sina tankar och vardagen i skolan för andra som inte är i skolan. Det var fint svarat. Stora applåd till silverpengen. Bra jobbat! Då ska vi se här, vi går över till guld alltså. Och då är det så att nomineringen lyder: för en webbplats som är insnöad och nördig, vars innehåll är en kunskapsbank för andra utanför skolan. Och vinnarna är sportfiskeskolan.se. Välkomna upp! Direkt ifrån Forshaga downtown har vi alltså de här pågablärarna som har gjort detta. Hur har egentligen ett arbete gått till? Vi har filmat och intervjuat, eller det är ju filmen, skrivit, ja, typ det. Gått på. Jag såg också att ni hade en dialektskola där på sajten. Hur kom ni på den idén? Ja, det var väl egentligen bara för att se alla olika dialekter som vi har. Och alla dialekter, välkomna till skola. Ja, det är riktigt dag. Självklart. Om det är någon som inte är så där superduktig på att fiska, vad är bästa tipset man kan ge? Fiska mer. Fiska mer, ja. Vad är den största fisken du har fått i ditt liv? En gädda på 10 och 6. Då tar vi bort hälften. Vi vet hur det är med fiska. Har du några kontrollfrågor här, Christina? Ja, jag har en fråga som jag alltid undrar över när jag kommer till just de här bloggarna. Älskar inte ni svenska ämnet? Ja, det gör är inte det bästa liksom? Här får man liksom skriva om det man tycker är roligast, eller hur? Ja, det är roligare att göra i verkligheten än att skriva ner det. Men är det någon som liksom hört av sig och använt ditt bästa tips för att fånga liksom storfisken? Ja, det är faktiskt några stycken som jag känner som har gjort. Svarar du? Ärligt? Ja. Ja, det gjorde jag. Det är bra. Tänk att man kanske inte vill dela med sig och fånga sådana liksom. Ja. Vad härligt, det är så otroligt roligt att läsa er webbplats. Tack så jättemycket, stort grattis. Bra vunnit. Ja, ni kanske vill tacka någon också. Har ni också någon ni vill tacka? Ja, och då säger du det så att de hör det också. Ja, resten av klassen och så Johan och Ann-Marie. Ja, varsågod. Underbart, tack så jättemycket. Då är första kategorin avbokad, Kristina. Har din nervositet släppt? Ja, det går ju som smort det här. Som vi aldrig har gjort något annat, Ola. Det känns tryggt att vi har varandra vid våra respektive bäckenben. Vi kommer rulla vidare nu in i nästa kategori. Och det är kategorin bok och läsblogg. Ja, det var ju en kategori som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Eftersom jag en gång i tiden deltog i webbstjärnan med just läsbloggar. 26 stycken för att vara helt ärlig. Dock var det så att när juryn skulle titta på de som hade nominerats i den här prisklassen så var det väldigt svårt att hitta bidrag som stod ut. Så det blev bara två nominerade till min stora besvikelse. Och de nominerade är följande webbplatser.
Det är Lässtjärnorna som nomineras med motiveringen omfattande och välbearbetad läsblock som till fullo utnyttjar kommentarsfältens möjlighet till dialog. I all sin enkelhet får vi som läsare serverat ett genialt sätt att prata om litteratur. Med egenproducerade böcker och filmer på webbplatsen och med ett nyfiket tilltal känns bloggen tydligt elevdriven, vilket tilltalade årets jury. Den andra nominerade webbplatsen är webbplatsen Julen i litteraturen som nominerades med följande motivering. Med ett tydligt tema har denna webbplats tittat på hur en av vår mest älskade högtider skildras i litteraturen. Ett moget språk och tänk gör att denna webbplats tillför nytta även utanför skolans väggar. Till glädje för alla som i framtiden kommer att googla julen och dess historia. Hopp. Men hur ser det ut med vinnarna då? Alltså det ser oerhört bra ut med vinnarna. Det är nämligen så att vi har en lite speciala här. Jag börjar läsa mot nomineringarna och motiveringarna så ser vi vad som kommer att hända om en liten stund. Guldet i den här kategorin går till en webbplats som genom sin tydliga angränsning tillför ny kunskap till internet. Vinnaren är julenilitteraturen.se! Välkomna upp på scenen! Sen är det väl också så att vi har ett gäng till. För de här var nämligen oskiljaktiga. Så det är nämligen dubbelt guld. Och det andra gänget har om nomineringen från webbplats som är otroligt väl bearbetad och använder bloggen som en förlängning av klassrummet för att berika webben med litteratursamtal och heter Lässtjärnorna.se. Dubbelt guld. Dubbelguld alltså. Det är julen som går hand i hand här med Lässtjärnorna. Kristina, ska du börja dra igång intervjun här med julgänget? Absolut. Jag ska bara försöka få ut alla saker även till Lässtjärnorna. Om du inte släpper den också så är det jättebra. Krossade det första vi gör här. Ska vi se om vi kan få någon liten kommentar här. Vi kastar oss in i juletiden. Hej, vad heter du för någonting? Hanna. Vad har varit det roligaste med det här projektet? Julen varje dag i skolan. Det är en jul hela året om. Vi kör jul alltså 365 dagar med åt. Tycker du själv om julen? Ja, den är ok. Lagom. Ja, det var bra ja. Alltså, ni har ju också haft ett projekt om julkalendrar. Vad är egentligen en bra julkalender? Oj, det var en svår fråga. Ja, vad kan man säga? Ja, vad tycker du så? Något som man kan verkligen sugas in i. Någonting som man kan suga till, ja. Kristina, har du några följdfrågor på temat jul? Jag undrar ju liksom, det där med julen är ju för mig väldigt tudelat. Var det ni som kom på temat eller var det fröken som sa, nu jobbar vi med julen, ärligt? Det var fröken. Ja, jag förstod nästan det. Vad säger jag för fröken om detta? Jo, men det var en idé. Då kom ni på detta då? Du kan inte stå framför er. Julstämningen, ja. Och sen så spann vi vidare på det tillsammans. Gåtan är loss. Vi har ju ett vinnande lag till, Kristina. Jag tycker man kunna säga jätteögat. Det är borta bland det här gänget. Ja, kan inte ni berätta? Hur kom ni på idén att ni skulle göra en läsblogg då? Var det också frökens idé? Ja, det var frökens idé. Har det varit roligt att göra frökens idé då? Ja, vi har fått lära känna varandra bättre. Och ja, få skriva roliga saker om böcker och göra även trailers. Vad har det varit den bästa boken du har läst? Det har varit Tycho Flores äventyr, den serien. Mm. Vad är det som har varit så bra med den då? Att den är spännande. Vilket är det bästa boktipset du har fått på Lässtjärnorna? Jag vet inte. Du kanske inte till att läsa den på bloggen då? Just det, du gjorde det som filmer om böckerna. Hur var det egentligen? Det var riktigt roligt. Och man fick lära sig nya grejer när man gjorde det. Alltså på temat film så har jag själv varit med och spelat in 3 stycken långfilmer och blivit bortklippt av alla 3. Tack så mycket för det, Martin Järn och Robert Lilonga. Vad har jag gjort för fel när jag har spelat in mina filmer? Jag vet inte, kanske dålig. Jag är kanske för jävla utsälja. En stor applåd till gulden! Stor applåd till gulden! Är det någonting ni vill säga? Nej. Tack, grattis.
Du är kanske dålig. Du kanske lite. Är dålig. Det är du, Ola. Nu ska du få leva upp till hur dålig du är. Ja, du har ett eget moment. Alltså, nu har vi kommit in i själva prisutdelningen. Och jag vet att många är nervösa. Många vill bara liksom brista ut i glädjetåg efter att ha vunnit. Så vi ska ta en liten snabb allsångsinternetmusikquiz-tävling. Och då reser vi oss upp hela gänget. Så kommer vi göra så att vi kommer att spela en låt. Och så ska ni skrika vilken låt det är. Och sen ska vi klappa med i refrängen och sjunga. Och sen kommer det följdfrågor efteråt. Och då har vi två stycken lag. Det kommer bli fina priser. Det här laget på den här sidan kommer att heta Lag Web. Bedar jag. Och det här gänget på den här sidan här, ni kommer att heta Lag Stjärnan. Ja, precis. Ja. Så det blir alltså Lag Stjärnan, Web, Stjärnan, Web. Så ja. Så då blir det alltså en låt här. Ni skriker vad låten heter. Vi sjunger med i refrängen. Vi klappar med, dansar till, så kan det bli extra poäng. Sen kommer det följdfrågor. Är lagen med på tävlingsreglerna? Ja. Bra, då kör vi igång. Låt nummer ett. Skrik ut vad den heter. Guld och gröna skogar är rätt. Då sjunger vi med i refrängen. Dans och håll igång. Upp på lungen är den lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Jag var ung och du var grann. Som vi älskade varann. Och jag lovade dig guld och gröna skogar. Ja, där hade vi guld och gröna skogar. Och då ber det ett poäng till lagstjärnan. Och sen var alla med och sjöng. Så därför ber det ett bonuspoäng till bägge lagen. Har vi där. Och då kommer följdfrågan här. Nu fick ni höra mig sjunga. Och då undrar ni säkert, har jag någon alltså musikalisk bakgrund? Och det har jag. Jag har nämligen varit programledare för programmet på TV3 som hette True Talent, ett musikprogram. Var det någon som såg det i programmet? Nej. Det var lite det som var problemet. 50 miljoner kronor rakt ut i sjön. Vask med Stenbecks miljoner. Men i det programmet så sjöng jag vid ett tillfälle och då sa sångaren Tommy Körberg Ola och så sa jag ja och då sa Tommy Körberg din sångröst Ola, den låter som en naken man som backar in i nosen på en blöt hund. Och då undrar vi, vilken är människans bästa vän bortsett från mobiltelefonen? Hunden är poäng! Det är poäng till Lag Web! Vänta på det. Då är vi alltså inne på hunden. Och det är ju en härlig vän. Vi tycker också att det är kul att umgås via sociala medier. Men vilken är världens största sociala media? Facebook är poäng! Det är poäng. Grundaren av Facebook, Mark Zuckerbergs hund, heter Beast. Och han har 2,3 miljoner följare på Facebook. Det är exakt 2,3 miljoner fler än jag har. Men jag ska börja på Facebook nästa år och då kommer jag vara med i matchen. Hunden är alltså ett härligt ställe. Facebook är gött. Men frågan den lyder så här. Vilken är världens dummaste hund? Boxer är det inte. Chihuahua är det inte. Den är bara ful. Ratatouille är det inte. Utan rätt svar är... Nej. Labradoren. Dåren. Då. Det var labbra. Då blir det ett poäng till varje lag eftersom ni inte kunde den usla frågan. Så vi vinner poäng där. Jag ber om ursäkt för det dåliga skedet. Vi går vidare i prisutdelningen och så fortsätter tävlingen när vi behöver ny energi om en liten stund. Och då går vi raskt in i kategorin som heter Årets Nykomling. Vad tyckte du om tävlingen, Kristina? Jag vet inte vem som fick poängen för Facebook, men jag tänkte att det spelar ingen roll. Nej, det är inte så jätteviktigt. Det kommer ett fint pris i alla fall. Ja, jag försökte. Ja, du gjorde ditt bästa. Jag gjorde mitt bästa. Årets nykomling var en priskategori som vi införde i fjol och då fick den heta Årets bubblare. Och eftersom vi tyckte att det var en sån framgångsrik kategori så valde vi att göra den till stadigvarande. Det är bara det att eftersom det bara finns en vinnare på Årets nykomling så har vi inte bjudit in Årets nykomling till prisutdelningen. Så vi hoppas att ni sitter på webben och tittar. Klart de gör. Ja.
Till att börja med så var det så att det fanns många bidrag. Nykomlingarna som vi lyfter, det är bidrag som inte är riktigt färdiga ännu. De har inte uppnått alla tävlingskategorier. De är inte färdiga, men vi vill säga jobba på. Vi tror att ni kan bli ett sån här superbidrag som vinner webbstjärnan. Kanske nästa år eller året därpå. Juryn vill dock lyfta några webbplatser för specialomnämnande. Dels är det Creativity in the Classroom som får ett specialnämnande av juryn för att de har en välfungerande resedagbok berikad med olika medieformer. Och till juryns specialomnämnande går också till How to Make a Difference 2016 som fick ett specialomnämnande för sin idé där man låter två klasser i två olika länder jobba tillsammans kollaborativt med hjälp av internet. Men årets nykomling, det kom till ett annat bidrag och nu är det så att det är du som har svaret. Den går till en tvåspråkig webbplats med syftet att ge elever möjligheter att utveckla sina kunskaper om kultur och samhälle där deras modersmål talas. Vinnaren, mina vänner, det är arabiskahallberg.se. Då har vi den. Och eftersom de inte är här så tänkte vi bara gå vidare. Egentligen så vet jag att det finns en representant från deras skola. Och det är Veroni. Vill du komma upp och hämta deras saker sen? Eller kan vi tvinga upp dig nu? Ställa dig på scen och vi tar det sen, säger hon. Då går vi vidare i prisregnet här till årets entreprenör eller årets entreprenörskap. En kategori som har funnits med i webbstjärnan lika länge som webbstjärnan har funnits. Och de nominerade är följande bidrag. Be Seen EU. En grym marknadsföringskanal för ett UF-företag som har startat en lokal webbyrå. Med tydliga kopplingar till läroplanen kan man tvivelsutan förtjäna sin nominering. Sjukt ambitiös utbrast en jurymedlem efter besöket på den här webbplatsen. En webbplats som också vinner VM i den mest utförliga omsidan. Grattis! Till de nominerade är också Five Prints som är en snyggt utförd webbplats så stilren med en förmåga att skapa ett köpbegär. Sprunget ur den småländska myllan har denna entreprenör letat sig fram till juryns hjärta med sin smarta och snygga affärsidé. Gångbar, minst sagt. Grattis, Five Prints. Och så nominerade juryn också Vicky Judia för en visionär idé med ett vällovligt syfte som vill göra information tillgänglig för alla. Här möter vi crowdsourcat entreprenörskap som bygger på skolans värdegrund. Tillgängligt och medskapande i en vacker symbios. Allt på ett omtänksamt sätt. En sajt som tänker utanför boxen. Men precis som i många andra kategorier så har vi några specialomnämnanden som juryn vill ändå nämna. Och här går specialomnämnanden till en webbplats som heter Himlagrönt. Som får ett specialomnämnande för att de har en himla bra webbplats vars syfte är att förbättra världen. Yes! Ja, då var det vinnarna, Ola. Då tar vi vinnarna och då börjar vi alltså traditionsenligt med bronspengen. Och då lyder motiveringen. För en citat sjukt ambitiös webbplats som använder open source och tydligt visade för alla besökare. Det är gänget bakom Be Seen! Yes! Här kommer de alltså direkt ifrån Gurkstan, Västerås, upp på scenen. Hej Viktor, hur är det med dig? Det är bra själv då. Jo, det är väldigt bra. Alltså, det är gott att vara i storstan liksom. Man bara känner storstadspulsen. Kan inte ni berätta lite grann om den här sajten? Yes, vi har ju sajten för vårt UF-företag. Vi är en lokal webbyrå i Västerås som jobbar med utveckling av webbaserade affärslösningar. Det här heter alltså Be Seen. Vad är det som gäller om man ska synas i mediabruset 2016? Nej, men det gäller att etablera sig på nätet, ha starka sociala medier och ja, köra på. Bara mata på. Ni tar studenten nu va? Kommer det här leva vidare? Ja, inte exakt det här med ett liknande. Härligt. Kristina, vad håller på rulle? Jag måste ju ändå liksom gratulera er igen. För ni är väl ändå de som låg bakom Är det öppet också? Är det inte så? Och hur gick det med den sajten då?
Den gick det ju bra med, men vi la ju tyvärr ner den eftersom den också är en del i ett UF-företag och det ska läggas ner. Men ja, det gick bra. Alltså, den, jag vet ju hur juryn resonerade kring den. Och jag vet ju hur juryn resonerade kring den här. Så de var ju bara så, men gud, det här är ju inte elever som står bakom. Det här är ju på riktigt. Så ni ska verkligen ta med det. Att ni inte luras, utan att ni gör ett så otroligt proffsigt material som är så schysst att titta på. Hur har ni lärt er allt detta? Ja, då får du snacka med han till vänster om mig. Är det du som är den stora? Ja, men det är väl ett stort fritidsintresse för mig och det är någonting jag har lagt mycket tid på. Ja. Så. Och så de andra, vad gör de då? Om det är du som liksom får det så se sådär proffsigt ut, vad gör de? Är de bara liksom de schyssta, de här som ställer framför för att du ska... Nej, men de sköter själva företagandet. Ja, okej, okay. Så att de är liksom vd och ekonom. Exakt, och sådär. Exakt. De tre musketörerna från Västerås. Ja. Stort grattis! Stort grattis! Då rullar vi in på guldpengen. Motiveringen lyder: för en snyggt utförd webbplats, stilren och med förmågan att skapa ett köpbegär. De heter fiveprints.se. Och nu är det så underbart att det är delat guld. Välkommen upp och bara gotta in dig. Det är ett gäng till som vinner guld för en visionär idé som visar att det skulle kunna vara möjligt att göra all världens kunskap tillgänglig för alla. Och det gänget heter wikijudia.se. Välkommen ut också. Vi börjar med Edith som håller på med de här härliga posersen. Hur fick du den här goa idén? Det var mamma egentligen. När hon ville ha ett citat som hon såg på en tavla i en affär. Och så fixade jag det till henne genom mina kanaler. Då. Vilket citat är egentligen det mest sålda än så länge? Jag säljer mest egendesignade posters, så posters som egentligen är designade efter kunden. Och vad vill kunden ha? Är det selfies på poster? Har du kommit dit än? Nej, det har jag inte gjort. Nej, det kommer kanske lite senare. Kristina, vad har du för några frågor i din frågebank? Jag har ju jätte... Edith har jag värsta... Ja, det är bra. Nu kommer den riktigt rackabajsa-fråga här med den. Ja, den är riktigt nästan... Så här var det. När juryn tittade på din webbplats och sa de så här: ja, det där är ju någonting som många andra vill ha. Och när det är så schysst presenterat så vill vi också ha det, fast vi kan ju inte tänka oss att vi ska säga att vi skulle vilja köpa. Hur lyckas du med det? Att någon som inte tycker så här att ja, men en sån här citat vill inte jag på väggen, men jag vill ändå köpa det. Hur lyckas du med det? Ja, det var en svår fråga. Jag försöker väl göra sidan så inspirerande som möjligt för alla, för det är det jag vill, att när man går in på sidan så ska man vilja köpa en poster. Så det är väl det jag försöker. Och det har du verkligen lyckats med. För vi satt där med så här supernördiga jurymedlemmar som alla bara sa, nej, men vi vill inte ha citat på väggen, men vi vill köpa hennes grejer. Så stort grattis. Bra jobbat, Edith. Och sen har vi en karslug som står här bäcken mot bäcken ifrån Wikijudia. Då undrar man ju, vilken sån här förinspelad datorröst var det som fick er att börja med att själva spela in ljud på Wikijudia? Nej, men det är väl en blandning av alla de här datorinspelade som jag tycker är väldigt jobbigt att lyssna på själv. Skulle man möjligtvis kunna få lov att spela in på Wikijudia även om man pratar skånska? Ja, då för det är fler som förstår. Det är ännu bättre än jag. Alltså jag måste bara citera här från er sajt. Så står det så här: just nu finns det 6 artiklar i Wikijudia. Bara 2,833,133 kvar att läsa in. Och då undrar vi, när beräknar ni att vara klara med arbetet? Ja, vill du hjälpa till att läsa in så går det ju fortare. Fast han säger att jag kan tala både på ut- och inandningen, så vi kanske kan fixa det innan midsommar. Ja, vi har det som mål då. Ja, vi har det. Kristina, varsågod. Jag har ju också läst på din omsida och där står det ju att du har en ambition om att alla elever i svenska skolan skulle kunna läsa in det här. Vad tror du krävs för att du ska få skolan att säga, ja, men vi läser in Wikipedia-artiklar? Jag tror väl att man behöver först och främst att man får, att folk, fler får veta att det här finns. Och sen ja, att de märker att det behövs. För det är många som inte, eller det tar väldigt lång tid för många att läsa artiklarna och att det finns ett behov av det. Mm. Om man tittar på bara din skola, hur många av dina kompisar har liksom påbörjat arbetet att läsa in artiklar? Ja, just än så länge har det inte varit jättemånga. Men det är några stycken i alla fall. Ja, det är några som har hjälpt. Schysst. Så du kommer det mer då? Det kommer mer. Ja, vad härligt. Underbart. Stort grattis till bägge två. Bra jobbat. Guld. Nästa kategori här i prisutdelningen är kategori teknik. Varsågod, Kristina. Ja, teknikbidragen. Från början så hade vi
inte jättemycket teknik, men redan år två så dök det upp såna här små teknikkillar i årskurs 8, och då införde vi ett specialpris för dem, och sen har det etablerats och blivit ett riktigt pris. Så när vi gjorde om tävlingen i fjol så bestämde vi att nej, men teknik ska ha en egen kategori. Och teknikpriserna i år, vi har faktiskt aldrig sett bättre tekniksajter än de som är nominerade i år. Men det var också en hård kategori i förhållande till vilka som deltog. Så det var svårt för juryn att ta ut de nominerade. De nominerade är ideologier, eller ja, det här är Exacode står det för. Exacode, som nomineras med följande motivering. En egenutvecklad webbplats som på ett snyggt sätt visar upp en produkt som besökare även kan påverka under utvecklingens gång. En riktigt grymt spel tycks resultatet ha blivit. De nominerade också ideologier, eller Time 13-ideologier, som nomineras med följande motivering. En sajt för den som är osäker på sin ideologiska tillhörighet. Eleverna från Karlstad får besökarna att vilja tänka på sin ideologiska ställningstagande genom ett kul och lärorikt quiz med bra payoff, utan krusiduller. Och den sista nominerade i årets tekniksajt är thestudybay.eu. En imponerande crowdsourcad plattform för studieresurser. Enkel och på samma gång en bra idé. Som ett exempel på entreprenöriellt sätt att erbjuda utbildning via en egenbyggd och sofistikerad teknisk plattform. Att utvecklarna själva har lärt sig saker på vägen med detta jättejobb är såklart en bonus i sammanhanget. Stort grattis till nomineringarna! Yes! Och bronset i den här kategorin har en motivering som lyder: för en snygg och proffsig sajt som fyller sitt syfte, de heter Exacode! Varsågod, du kommer på sätt! Exacode! Här kommer gänget alltså. Två kommer att börja plugga vidare direkt efter gymnasiet och en ska åka och säsonga i Alperna. Var det inte så? Det låter så i alla fall. Ja, det kan bli så. Hur kommer det sig att ni har gjort en sån sinnesfullt bra sajt? Ja, vi skulle utveckla en applikation och så skulle vi då göra reklam för vår app. Så gjorde vi en hemsida. Varsågod. Det är det bästa sättet att marknadsföra vår app, känner vi. Alltså, när jag var liten så fanns det två spel att välja mellan. Det var Skitgubbe och så Finns i sjön. Och skulle man ha riktigt kul så ställde man sig i en dörrkarm och så tryckte man ut armarna i 3-4 minuter. Och sen gick man ut ur dörren och så kändes det som att armarna svävade. Och med det sagt så var det alltså inte bättre förr. Idag är det lite andra spel som gäller. Vilket är världens bästa spel? Det är en svår fråga alltså. Jag är en Modern Warfare-kille om det är någonting. Då har vi det. Tack för svaret. Kristina, varsågod. Har ni varit framgångsrika då? Har många laddat ner ert spel? Det har ju varit en del som har laddat ner våra spel. Men det hade ju kunnat vara fler. Mm. Vi har fått mer besökare på hemsidan. Vilket vi tycker är roligt, för vi gillar hemsidan. Ni gillar hemsidan mer. Men det som juryn var väldigt imponerad av var ju att ni hade liksom ett forum där man kunde vara med och utveckla. Har ni fått mycket input på spelet? Ja, absolut. Och sen så har ju kunderna kunnat lägga till någonting som vi sedan kan lägga upp i en uppdatering av spelet. Liksom. Mm. Kommer ni fortsätta att utveckla det här spelet? Eller liksom dör det nu när ni lämnar gymnasiet? Eller hur har ni tänkt? Det kommer ligga kvar på Google Play Store. Det heter AREQ. A-R-E-Q. Så det är bara ladda ner. Ja, det är rätt. Passa på att marknadsföra. Stort grattis! Härligt jobbat, Paga! Då ska vi se var silverpengen landar någonstans. Motiveringen lyder: för en webbplats som är byggd för alla som är svaga för quiz. Samtidigt som vi får en lärorik payoff och heter Ideologerna. Varsågod! Kom inte den. Jag har problem med min presentation. Här har vi gänget ifrån Karlstad alltså. Hur gjorde ni, Oskar, när ni skulle klura ut de här frågorna till ert quiz? Vi delade klassen i grupper, så varje grupp fick då några ideologier. Och sen så fick de formulera frågor som de tyckte representerade den ideologin. Är det så att politiska partier råkar höra av sig precis innan valet och sådär? Det har ju inte varit något val sedan vi började utveckla. Vi får se 2018. Kristina, vad undrar du kring den här sajten? Jag undrar, och det undrade faktiskt juryn mest över när de satt med era
det var en stor diskussion. Det var, hur väger ni de här olika svaren gentemot varandra? Ja, jag stod för designen, han var svaret. Okej, okay. Det är han som har svaret, då vill vi veta. Så vi försöker lista ut om ideologierna så här, för ekonomisk frihet eller att man tar ekonomin tillsammans och sen individuell frihet eller typ, mer socialistiskt. Och sen så väger vi frågorna om man åker åt höger eller vänster. Och sen finns det vissa saker som extremideologierna som har speciella frågor. Och då ska man hamna rätt så säkert, hoppas vi. Ja. Har ni fått liksom någon sorts utvärdering då? Har liksom många testat eller hur har ni gjort liksom för att säkerställa att det blir rätt? Alltså, vi har ju fått hela klassen att jobba och ta quizet som små hamstrar. Så det ska vara ganska pricksäkert. Det ska vara ganska pricksäkert. Mm. För det var också så där roligt med juryn, eftersom jag då satt med i jurymötet. Så de var ju också så här, men jag testade igenom alla frågor, precis alla. Och så kom jag fram till det här och jag är inte säker på att det är jag. Liksom. Så att, det fanns ju så där. Och där kom då frågan, hur vägs det här och hur ska vi säkerställa det och så där. Har det varit roligt att liksom färga in själva kodandet i samhällskunskapen? Ja, det tycker jag. Det blir lite annorlunda mot att bara läsa på någonting och ha ett prov. Att man faktiskt får göra någonting vettigt. Jag har en fråga till. Ni har ju kommit från skola som varit framgångsrika i webbstjärnan tidigare. Är det någonting som liksom gör att man måste liksom axla ett visst arv eller så? Hur ser det där ut? Säger lärarna att ni måste delta i webbstjärnan, nu ska ni vinna här? Eller hur ser det ut? Nej, men det är väl frivilligt. De har idéer och man får chansen. Men sen är det upp till eleverna liksom, om man vill vara med. Mm. Fantastiskt arbete ni har gjort. Stort grattis. Njut av livet och silverpengen. Då rullar vi in alltså mot guld och då ska vi se här vad det står på denna fina lappen. Nomineringen och motiveringen lyder. För att ni genom ert arbete realiserat en fantastisk idé med en fungerande teknisk lösning. Vinnarna är ifrån Hudiksvall, thestudybay.se. Välkomna upp! Hur känns detta, Adam? Ja, det känns grymt. Det gör det. Vad tror du detta? Ja, det var väldigt bra webbsidor inom kategorin teknik. Så man, det var spännande. En ödmjuk vinnare. Hur gjorde ni egentligen det här arbetet? Hur gick det till? Vi planerade det för många, många veckor och månader. Vi trodde helt enkelt att vi aldrig skulle klara det. Men när tiden gick så insåg vi att ja, vi kanske kan göra den här sidan bra. Har du själv höjt dina betyg sen du började med det här? Jag hade kunskaper innan jag började med den här kursen. Så jag vet inte riktigt. Läraren. Vi får se. Jag fick en tummen upp där. Det ser bra ut inför studenten helt enkelt. Varsågod Kristina. Alltså, jag som då registrerade mig och så skapade jag en användare. Jag blev ju lite sådär förvånad över vilka resurser som fanns där. Hur har ni tänkt att ni ska få liksom ännu mer kvalitativt arbete innehåll på den här sajten? Alltså, vi har ju liksom planerat ganska bra och vi har liksom sett hela tiden upp nya idéer för hur vi ska utveckla sidan. Och vi har planerat lite fler möten och där vi sitter och diskuterar olika idéer. Och sen har vi olika system där vi har planerat på att lägga in spel lite om poäng för att liksom motivera folk att studera och göra kurser. Och ja. För det är verkligen en schysst helhetslösning. Men tanken är väl också att ni har tänkt att man ska crowdsourca innehållet så att ni ska ha fler deltagare än ni. Eller är det ni som ska bygga alla resurser? Nej, det är ju användaren själv som skapar kursen. Och då tänker vi ju att lärare till exempel, eller folk som kan saker, ska liksom lägga upp kurser där de visar på hur man gör saker. Och man kan ju lägga till bilder. Vi ska lägga till så att man kan lägga till videos. Jag vet inte om vi kan göra det just nu, men det kommer. Man liksom ser till att andra användare lär sig det som folk kan. Mm. Så hur tänker ni kvalitetssäkra andras innehåll då? Eftersom mitt eget arbete är väldigt kvalitetssäkrat, eller hur? Så hur kvalitetssäkrar ni då ifall jag lägger upp en kurs? Vi tänker väl egentligen bara...
Ja, jag vet faktiskt inte riktigt. Helt omöjligt. Vi har ju en funktion där man kan rapportera en kurs. Om den är inte liksom så bra och sånt, så kan då meddelar vi då användaren vad den ska förbättra då. Och som inte den gör det, då tar vi bort kursen helt enkelt. Schysst, vilken bra kvalitet. Alltså smart idé att ha en rapporteringssystem. Är det något annat som ni vill säga? För det är alltså, har ni inte varit inne och skapat ett konto på thestudybait.eu, så tycker jag att ni ska göra det. Om inte annat för att se vad faktiskt de här killarna har gjort. För det är en väldigt schysst lösning. Oh, jag undrar även en sak till. Hur kom ni på namnet? Vem vill svara på den? Ja, om man tittar på namnet så det smyger iväg lite mot The Pirate Bay som en olaglig fildelningssida. Men vi tänkte att om vi vänder om det där istället så att vi delar kunskap då. Lagligt. Jag vet, ja, det finns säkert olaglig kunskap om, men då tar vi bort det. Men, ja, men dela kunskap helt enkelt istället. Det är liksom en metafor till fildelningen, fast i laglig form. Ja, det är ju även er logga anspelar ju stenhårt på The Pirate Bay faktiskt. Och det är mycket med glimten i ögat. Det gillade jag jättemycket, fast jag inte fick säga något till juryn. Så. Stort grattis! Grattis! Fira guldet i Hudiksvall downtown. Då, mina vänner, har vi kommit halvvägs in i prisutdelningen. Och det innebär att det är dags för del två i det vi kallar för Vling! Det är dags för del två i tävlingen. Just nu är ställningen tre lika mellan lag Web och lag Stjärnan. Vi reser oss upp och syresätter våra kroppar för att klara av den sista slutspurten av prisutdelningen. Vi kommer att spela en låt. Ni skriker ut vad låten heter och sen kommer det att komma följdfrågor. Och då svarar på det också. Är vi redo, lagen? Ja. Är lagen redo? Ja. Underbart. Då kommer låten här. Kisungusungu, det är ett poäng till lag Web. Och då sjunger vi med den här poängen. Då dansar till den. Japp. Ratta. Alltså Kisungusungu, det blir ett bonuspoäng för den fina dansen på flanken. Då det bonuspoänget går till lag Stjärnan. Grattis till bonuspoänget. Där hörde vi alltså Kisungusungu som var på språket swahili, afrikanskt språk. Och många av dem är tranor som just har varit på Hornborgasjön och dansat in våren kommer ju ifrån Afrika. Och fågeln är ju internets inofficiella nationaldjur. Och då undrar vi, vad heter tjänsten med en fågel som symbol där man måste hålla sig till 140 tecken? Twitter är poäng till lag Stjärnan! Stjärnan. På temat fåglar då. Själva symbolen på Twitter är ju snubblande lik Sveriges nationalfågel. Vad heter den? Inte kungsfågeln. Koltrast är poäng till lag Stjärnan. De hade just en sån god omröstning när man kunde rösta fram Sveriges nationalfågel. Och det var en fågel som kraxade med ena tills sidan märkligt nog lags ner. Och sen dagen efter så hade Koltrasten vunnit. Och då undrar vi, vilken fågel var det som kom tvåa i tävlingen? Kråkan var nära. Skata är poäng! Det är poäng till lag Stjärnan. Bra jobbat. Skatorna heter det engelska fotbollslaget Newcastle. Och då är sista frågan på temat fåglar. Vilken är den vanligaste fågeln i Storbritannien? Duva. Inte duva. Inte lövsångaren. Rätt svar är nederbörden. Ja, det är så uselt. Jag ber inte. Det var dåligt. Det var oerhört dåligt. Vi ska... Förlåt, det var en dålig. Vad har vi för ställning här? Vi har alltså 4 poäng till lag Web. Vi har 7 poäng till lag Stjärnan.
Och vi kommer ha en liten grand finale i tävlingen. Vi sjunker ner i bänkraderna igen. Och så går vi vidare in i nästa kategori som är på tema slash ämnesbloggar. Vad tycker du om den här delen av tävlingen, Kristina? Ja, alltså bloggar är ju jättevanliga hos oss i Webbstjärnan. Och att man jobbar med tema och ämnesbloggar, det är också någonting som är vår näst största kategori efter klassbloggarna faktiskt. Så här var kampen också hård och det var svårt att särskilja bidragen sinsemellan. De nominerade är följande. TheTeenTime.nu. En avancerad och snygg med sitt brett innehåll möter man en blogg som inte följer fördefinierade regler hur en webbplats ska se ut. Här kan man utan problem tillbringa mycket tid då det är en sajt med mycket innehåll och unga röster. En inspirationskälla för många fler enbart än eleverna på denna skola i tusenårsstaden. Nästa nominerade är barnpratarna.se. En kreativ sydsvensk elevblogg där man gärna utnyttjar olika medieformer. Ett ambitiöst och tydligt tema där berättandet i svenska, engelska och retorik sämsas på ett avvägt sätt. Juryn tyckte att det var häftigt med ett aktivt arbete med sociala medier. Och sist men inte minst så nomineras också Asta Romney, jag kan inte uttala detta. En skönt nördig makerblogg som visar hur man bygger en klurig och teknisk anordning. Från ax till limpa får publiken följa ett spännande projekt där fem elever från Sundets pärla delar med sig av sina kunskaper och sina lärdomar kring amatörastronomi i allmänhet och teleskop i synnerhet. Även här så har vi då, eftersom det här är en så stor kategori, specialomnämnanden. Och de specialomnämnandena de går till följande webbplatser. Det är Tillsammans över gränserna som är ett omfattande temarbete kring geografiska ytor som visar på sjätteklassarnas inneboende kunskaper både kring olika naturtyper och upphovsrätt. Kompisarna 2016 som får ett specialomnämnande för ett vällovligt syfte som levererar pedagogiska lärdomar om vänskap och värderingar. Och sist men inte minst går ett specialomnämnande till mariasbildtorg.se för en välstrukturerad och tilltalande webbplats som har blivit en viktig resurs för eleverna i det dagliga arbetet. Är vi redo? Jajamän. Då ska vi se här alltså var bronspengen hamnar i denna kategori. Motiveringen, den lyder: för en webbplats där de ungas röster är det centrala och där digitala berättandet är den röda tråden. Bronset går till barnpratarna.se! Grattis! Har vi gänget alltså från Höllviken som glider upp på scenen? Höllviken. Här har vi gänget alltså. Hur är läget? Det är bra. Gott. Vad har varit det roligaste med det här jobbet? Att vi alla arbetar tillsammans på ett kreativt sätt. Har ni blivit bättre kompisar efter detta? Ja, inte det. Mysigt. Jag såg på er sajt att ni hade matlagningstips. Är det du som skriver dem? Nej. Vem gör det då? Det är Sigge. Sigge sås, den är den bäst. Sigge, vad är Sigge sås för någonting? Den är god i alla fall. God, ja. Alltså, om man tar upp sitt anteckningsblock, kan du ge några ingredienser eller är Sigge sås helt och hållet hemlig? Det är Sigge sås, han kan det må. Vi släpper Sigge sås där. Kristina, vad har du på hjärtat här när vi har detta goa gänget från Höllviken? Jag vet ju att jag läste i tidningen om er. Och där stod det så här, förra gången vi var nominerade, då vann vi. Så att jag tänkte först att det var samma blogg och så fröken hade fortsatt med en ny klass. Men det är alltså samma klass som vi träffade för, hur länge sedan är det ni vann? Två år sedan. Var det busiga barnen? Ja. Det är busiga barnen, jag tyckte väl, det kändes lite lurigt. Du kände igen dem eller? Ja, men det kändes de kändes stort. Lite busiga, ja, eller hur? Så. Man får hålla hatten. Jag snackar Gustav, var är Gustav någonstans? Han är hemma i Höllviken. Ja, hej Gustav, hoppas du har det bra i Höllviken. Ja, hur är det att jobba med liksom, digitalt berättande? Det känns väldigt kreativt att man får dela med sig med andra. Och det är väldigt kul. Och... Har ni många läsare? Är det så att det är många som följer er blogg eller är det bara ni i klassen?
Alltså det är typ runt hela världen, eller jag vet inte vad. Ja, jag vet inte. Hela världen. Ja. Får ni mycket kommentarer och liksom mycket interaktion från era besökare? Ja, vi får nog många kommentarer. Jag är inte så mycket inne på den. Jag lägger mest in och arbetar med våra inlägg. Ja, ja, det är väl bra. Ni ser ut att ha förberett er för att vilja säga något. Är det så? Ja, vi hade... Nej, vänta. Ja, vi hade velat framföra ett tacktal. Ja. Vi skulle vilja tacka vår rektor för att vi fick åka hit. Ja. Vi vill tacka vår lärare för att hon har hjälpt oss att skapa den här bloggen. Vi vill tacka alla som är inne och läser vår blogg och kommenterar och lyssnar. Är det du som ska säga näst? Nej? Nej, jag vet inte. Kalle. Ja, vi vill ju tacka resten av vår klass, för de har ju, det är inte bara vi som har lagt upp. Vi vinkar till klassen, tycker jag, så här, schysst, så att de ser oss. Så får ni säga hej till dem. Ja. Stort grattis! Fortsätt med det fantastiska arbetet. Jag blir sugen på den här Sigge-sås. Sigge-sås, känner du att du ska gå hem och laga mat till... Jag ska rakt familjen. Ner till Höllviken när jag kommer ner och försöka lägga rabarber för de hemliga ingredienserna. Ja. Silvermedaljen här har en nominering och en motivering som lyder: för en traditionell blogg som är skönt insnöad i sin nördighet. Och på så sätt blir den en kunskapsbank för alla som vill bli en stjärna i rymden. Astronomi.se! Helsingborg, Johannes Hedberg ska välkomna upp på scenen. Vi får nästan börja här, Ebba, med att gratulera till derbyvinsten igår mot Malmö FF. Tack, tack. Vad betyder det jämfört med den här vinsten? Ja, inte lika mycket. Såklart inte. Vad är det för kul ni har gjort egentligen här på er sajt? Vi har byggt ett eget teleskop från grunden. Och vad kan man se genom det teleskopet? Osten. Det är månen som inte är gjord av ost. Som inte är gjord av ost. Har ni hittat någonting mystiskt i rymden än så länge? Nej. Nej, vi får återkomma lite senare. Kristina, varsågod. Alltså, jag som har tittat igenom era webbplats känner mig så här lagom sjukt nyfiken på hur svårt var det? Ganska svårt, men vi hade jättemycket hjälp. Så. Från vem då? Fröken eller från varandra? Eller? Ja, vi hade en handledare som själv har byggt teleskop innan som hjälpte oss jättemycket. Är ni så där så att ni ska bli stjärnkikare när ni blir stora, eller hur har ni tänkt er liksom? Är det vet man aldrig. Vi får se sen. Så ni har inte alla tänkt att läsa liksom fysik och jobba på Hubble eller så? Nej. Nej. Vad är ditt största bidrag till det här arbetet? Ja, jag har väl byggt en del. Du har byggt en del? Ja. Han är bra på att såga. Alltså, är det så att man har haft väldigt tydliga roller? Någon har bloggat, någon har fotograferat, någon har sågat, någon har fixat en spegel, eller hur har det där liksom egentligen gått till? Hur ser det egentligen ut? Du har sågat, har förstått. Alltså det har varit ganska uppdelat. Vi har gjort det mesta allihopa. Alltså hjälpt oss. Ja. Det är ju ett otroligt schysst projektarbete, fast det heter inte så längre. Det är väl examensarbete ni har gjort, eller vad kan det heta? Projektarbete heter det fortfarande. Ja, jag tänkte att det var borta. Ja, är det någonting ni vill säga mer? Annars är vi... Ja. Dubbel pip. Vi vill tacka våra handledare Nils Olof Karlin och Elinor Andersson, och vår sponsor Kareb AB, och så alla andra som har hjälpt oss på ett eller annat sätt. Och sen så heter vi Astronomy. Tack så mycket för det. Ja. Grattis. Ja, det är bra att ni korrigerar oss med vad ni heter. Stort grattis. Grattis. Okej, då har vi alltså guldet kvar, och då har vi en liten motivering som lyder: för en webbplats som genom sin presentation och sitt innehåll höjer ribban för vad som är möjligt. Vinnarna är teentime.nu, direkt ifrån Katedralskolan i Skara. Alltså, vi är inne på teentime.nu. Hej, grattis till vinsten. Tack. Hur är detta egentligen? Det är jättebra. Jag kan tänka mig det. Jo, vi var inne på en sajt och så har haft studieresa i Rom. Jag fick inte igång klicket. Vad är det kanske meningen, eller? Nej. Jag gjorde det helt enkelt fel. Jag var helt oduglig. Vad hände när ni var i Rom? Va? Vad gjorde ni för någonting i Rom? Vi gjorde allt man gör i Rom, typ. Ja.
Träffa påven och gick på, ja, härligt. Kommer ni åka dit igen nu för prispengarna? Va? Kommer ni åka tillbaka till Rom för de här 10 000 kronorna? Jag har inte varit där. Så det var ju kul, men vi ska ju till London också. Där spenderar vi en del. Det blir en del spenderbyxorna på i London. Varsågod Kristina. Jag som har följt ert arbete hela vägen, och så har jag tänkt, bara när man läste om idén, en gång i veckan ska vi ha en talkshow på nätet. Då tänkte man, ja, det orkar ni i en vecka, kanske 2 veckor, kanske 3 veckor. Men ni har ju fasiken hållit ut. Hur gör ni för att orka? Det är så här, vi är 3 grupper, så det har varit lite varannan gång och så. Men det är mycket att vi är en klass som samarbetar och håller ihop, stöttar varandra. Och en lärare som är väldigt stöttande. Så. Ja. Vad är det liksom roligaste? Vad har varit det roligaste temat ni har jobbat med? Ja, det är många ämnen som vi har jobbat med, så typ alla är roliga att jobba med. Jag är ju sjukt nöjd med den skärmdumpen som jag lyckats få på er ansikt. Ja, den är god. Ja, den är så god liksom. För den veckan var det tema skräck. Hur var det liksom att jobba med det? Jo, men det var inte min grupp som jobbade, men det var jätteroligt att titta på. Vem är det på bilden? Det var en klasskompis, Elsa. Hej Elsa! Hej Elsa! Den är ju också, ni har ju verkligen jobbat med ett gediget innehåll, men den är ju inte heller strukturerad som vilken webbplats som helst. Hur har ni tänkt kring struktur och funktion på den här webbplatsen? När besökarna som Ola inte ens får igång filmerna, hur har ni liksom... Du vill säga något om det. Det är bara att hänga ut mig. Jag vet inte. Ja, men du sa ju det själv. Jag försökte, men jag lyckades. Ja, men du sa ju det. Så jag vet, Tina. Alltså, ibland har det ju varit så att det har varit dålig uppkoppling och då har det inte gått att kolla på filmerna och då får man bara reload. Liksom. Men det var alla våra lärare som kom med olika så här, teman och sen fick vi rösta och bestämma tillsammans i klassen. Liksom, så ni har haft ett liksom, kollektivt beslut där? Ja. En sak som jag måste bara skicka med från juryn då, eftersom jag har lämnat ut juryn så mycket förut. De var ju så där, hur stänger man av ljudet? Varför har ni ljud per automatik? Ja, det har du också undrat. Det har varit... Nej, ja, det... Klicka på skärmen så försvinner ljudet. Okej, då ska jag säga det till juryn nästa gång. Stort grattis! Vill ni säga något? Ja, vi vill bara tacka våra lärare, framförallt Ylva som har stöttat oss jättemycket detta och hjälpt oss. Och även vår klass då, som sitter hemma nu. Ja. Stort grattis! Tack så mycket. Bra jobbat! Då rullar vi in i nästa priskategori som är på temat årets veteran. Hur är det här, Kristina? Ja, veteran är också. Om vi i fjol införde bubblar och veteran så tänkte vi i år att vi gör dem till stabila prisklasser. Och här är även då, för att man skulle bli nominerad i kategorin veteran så var man tvungen att ha varit med i webbstjärnan minst 1 år. Och vinnaren kom att bli en sajt som har varit med i 4 år faktiskt. Och det var något som juryn verkligen var imponerad utav, att de hade varit med så länge. Och eftersom det bara finns en vinnare så har vi heller inte bjudit in dem. Men jag vet att du har ett kuvert där. Jag har kuvertet redo och jag kommer nu läsa upp det här med mina skånska stämband. Och då har vi några ord som lyder så här. För en strukturerad webbplats med elevnära texter som inbjuder till mycket per-learning där elever lär elever. Och vinnarna är... fbkvalsta.se. Grattis! Ja, vi har några priskategorier kvar. Vi kör dem innan vi fortsätter din tävling, eller hur? Ja. Det finns ett pris som ligger mig extra varmt om hjärtat. För det hade nog inte funnits om det inte var för mig. Och mina 26 stycken läsbloggar som jag gjorde där 2008. Det är nämligen priset Årets lärare. Jag fick det som lärare och i 2008 i webbstjärnan. Grattis, Jävskott. Ja, det är så här, jag jobbar fortfarande av det priset eftersom jag sen då blev anställd och fick ta över det här projektet. Så att jag fick inga pengar utan jag fick snarare ett jobb. Roligt jobb. Ja, jätteroligt jobb. Ja, det är bra. Men i den här kategorin så har vi också öppnat upp så att det inte bara juryn som kommer med nominerade utan man får nominera utifrån. Och här hade vi ett
antal lärare som blev nominerade. Och några av dem finns representerade här hos oss, för vi bjöd in alla nominerade lärare. Men i slutändan så föll juryns val på en pedagog. Ska du läsa motiveringen? Jag kommer att läsa motiveringen och den lyder. Årets lärare i webbstjärnan 2016, för att hon är en sann eldsjäl som gärna sprider sin glöd till kollegor, är allt med målet att alla ska blogga. Och vinnaren heter... Oj, här hade jag lite mer information. Vad schysst. Det går fort här nu. Ska vi se om vi kan få fram det. Veroni Leonord! Grattis! Här har vi ju Veroni ifrån Hallsberg, var det inte så? På väg upp här, va? Tar en högersväng och kommer emot det här fina priset av Kristina. Veroni, här finns det bara en enda fråga att ställa, och det är den gamla klassiska sportfrågan. Hur känns det? Ja, orimligt. Det måste vara helt... Alltså, tänk, alltså, lärare och så årets lärare. Och hela, vad är det liksom som händer i dig just nu? Ja, jag vet faktiskt inte. Det är, jag tycker det är overkligt, och så tycker jag det är konstigt att stå utan barn. Jag tycker de skulle vara här. Du får prata in där, och så får du säga något fint till dem. Ja. Hej Stocksätterskolan, ni är bäst. Jag som har följt ditt arbete i några år, och det kanske några andra också har. Vi vet ju att du har ju stått på den här, eller du har aldrig stått på den här scenen förut, men du har skickat upp elever på den här scenen förut. I vilken prisklass brukar du ta hem priset? Klassblogg. Mm. För du är en fena på att driva klassbloggar. Hur många klassbloggar är du liksom? Du är inte ansvarig för dem, det vet jag. Men hur många har du satt igång i år? Jag vet inte faktiskt. För du sätter inte igång egna klassbloggar så mycket, utan du sätter igång dina kollegor som sen klassbloggar. Ja. För det är också de som har nominerat dig. Ja, vi har på Stocksätterskolan så har alla årskurser och alla fritidshem har bloggar hos oss. Mm. Plus att vi även sprider det till förskolan och andra skolor. Vad är det bästa med att använda bloggen i undervisningen? Elevers delaktighet och inflytande över lärandet, tycker jag. Mm. Så är det. Så om ni inte har sett en klassblogg förut, så tycker jag att ni ska googla in på Veronis Etter, för den är helt fantastiskt rar. Den finns kvar. Ja, den ligger fortfarande. Stocksätterskolan.se, där ligger alla våra bloggar också. Så kika gärna in. Finns den fina hejaramsan där också? Ramsan om skolan? Ja. Det ligger också där. Ja. Skulle man kunna höra en liten... Nej. Men jag vill väldigt gärna hälsa till alla elever på skolan och mina underbara kollegor och min fantastiska rektor. Mm. Stort grattis. Jag måste få ge en kram, för det ingår också i det här priset. Då vill jag också ha en kram. Bra jobbat! Hälsa hela gänget från Hallsberg. Då är det dags för allmänhetens pris. Ja, allmänhetens pris. Det här är ju ett pris som vi inte heller behöver ha vinnaren här för att kunna dela ut. Utan det här är ju ett pris som är liksom lite inspirerad av, vad heter det där? Melodifestivalen. Vi öppnar för alla att kunna delta i tävlingen och rösta. Och har man många kompisar så kan man liksom få vinna den här rösten. Har ni också igång någon slags andra chansen i Norrköping just nu som kommer jobba på? Nej. Tyvärr inga andra chansen. 2017. Och i år så hade vi över 3000 röster. Och av vinnaren så fick de 265 av de rösterna. Och vinnaren av allmänhetens röst har jag skrivit upp här. Jag tror, har du ett kuvert där? Jajamän, alltså jag är ju som gammal postiljon, så har jag koll på brevhanteringen. 6 år på det statliga postverket i Helsingborg, och med den erfarenheten så kan jag då meddela att allmänhetens röst i webbstjärnan 2016 går till lässtjärnorna.se! Välkomna upp! Här kommer lässtjärnorna. Det kommer en, det kommer två, tre, fyra, fem lässtjärnor och en allmänhet. Och Kristina är borta och hämtar prischecken, och gänget är på plats. Och glädjetårarna börjar sippra i ögonvrån. Och hur är det att vinna det här priset? Det är väldigt roligt. Hur många gånger röstade du själv på ditt eget bidrag? Tre. Tre gånger, ja. Det gjorde du helt rätt i. Vad säger vi om den här vinsten?
det är bra. Vilka snygga glasögon du har. Ja, du med. Tack så mycket. Det blir extra bonuspoäng direkt. Kristina, du som har grym koll på allmänhetens pris. Ställ de där perfekta skjutjärnsfrånliska frågan. Ja, alltså hur gjorde ni för att få ihop 250 röster? Alltså hur gör man? Det var nu att vi frågade alla över, eller vi satte upp olika affischer och frågade, jag satte upp dem och frågade folk över kommunen om de ville rösta på oss. Va? Fick ni kommunsidan att lägga upp också så här banner, rösta på Lässtjärnorna? Nej, det blev inte riktigt så, men vi fick en... Grannkommunen gjorde det. Grannkommunen gjorde det. Vi fick ändå tillräckligt mycket folk som började rösta på just det bidraget. Hade ni en känsla av att ni skulle kunna vara där i tätstriden? För nästa bidrag låg på ungefär 200 röster. Vad tror ni? Hade ni en känsla för det eller? Ja, för att vi hade varit med i ett förlag som heter Hegas. De hade en katalog och där hamnade vi på bilden. Och sen har även en annan vår klass ringt någon från kommunen var det väl? Ja. Som skulle intervjua och lägga ut i sin tidning. Schysst. Och sen så gick vi runt i klasserna på vår skola som röstade också. Smart. För de som, jag vet ett år så gjorde de så att de öppnade ett röstbrås i skolan. Alltså de som vann. Och så öppnade röstbrås så hade de saft där inne. Så de hade liksom mutade för att få rösterna. Och de hade väl 1000 elever i skolan. Så de vann. Men ni behövde inte muta för att vinna. Nej. Nej, det var bra. Ni försökte muta, men ni behövde inte det. Vet ni hur vi gjorde när vi vann allmänhetens pris? Vi röstade på oss själva. Ja, gammal klass. Stort grattis! Härligt jobbat! Nu är det dags för grand final i tävlingen innan vi ska dunka iväg årets webbstjärna 2016. Tanken, vad har vi poängställningen här? Kristina, du får vara lite vänta, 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 vänta. Tanken var ju egentligen att vi skulle haft ett triathlon, men på grund av att vi har dragit över till lite grann så kommer det bara bli en enda gren. Det kommer bli alltså the winner takes it all. Vi ska upp två stycken lagkaptener som ska få komma upp på scenen och... Nu är ni riktigt goa. Kommer upp på scenen och avgör detta. Då vill vi ha upp på scen ingen mindre än Lisa Silverberg! Där var Lisa Silverberg. Och hon kommer att möta ingen mindre än Mikael Tylmad! Lisa mot Mikael Tylmad kommer att gå till superfinal. Och då är Lisa på denna sidan. Då kommer du alltså representera lag Webb i den här superfinalen, i den här fysiska delen. Hur känns det? Svettigt. Har du laddat upp på något sätt? Absolut. Du kommer ifrån? Höllviken. Höllviken. Där var det ju vikingafestival i helgen. Är du själv viking? Inte. Du bor inte där på Fotoviken? Nej. Kommer du flytta in om du vinner? Nej. Nej, det kommer inte göra. Vi har också en representant för lag Stjärnan. Ja då, honom ska vi ha. Mikael, hur är det med dig? Det är bra. Tackar. Du kommer alltså representera detta lag. Vinner du så vinner de på den vänster. Hur känns detta? Ja, det känns lugnt faktiskt. Ja, det är bra. Det är bara att peva på det här. Vi kommer ha en gren som avgör allting. Och den grenen, mina vänner, handlar om när man jobbar mycket med datorn så gäller det också att röra på sig. Så det blir de rullande höfterna som ska kliva ut. Och ni ska rocka med de här ringarna uppe på höftbenet. Och det laget som har rockringen längst på sina höfter kommer att... Tjusartligarna bakom. Och då ska vi också göra så att det här blir helt avgörande. Så den här tävlingen är värd 14 poängen är värd då. Så den som vinner kommer vinna för hela gänget. Och då undrar vi, Stjärnan laget, är ni klara? Webblaget, är ni klara? Mikael, alla måste ta upp mobiltelefonerna. Här ska vi jobba in minst... Varsågod och kom fram här Silverberg på fronten. Ramla helt inte ner för då har vi ingen försäkring som täcker. Du får stå här så jag kan se båda två i en och samma blick. Nej men här kolla, här har du liksom frihet under ansvar. Och då ska jag alltså köra de här på bäckenbenet. Man får inte stå bredbent utan det måste vara benen hyfsat ihop. Och den som håller längst upp kommer att vinna tävlingen. Ja. Är publiken med på tävlingsreglerna? Yeah! Härligt, då kör vi igång. På era platser, färdiga, kör! Hej! Älska
som har plockat hem denna jubileumsfestival. Lagkaptenen, vad har du att säga till ditt team? Vi är bäst. Vad har laget att säga till sin representant? Ja, just det, precis, ja. Kärlekens högborg, Mikael, du tog silverplatsen. Ja, det känns väl så där. Du blir i alla fall två. Ja. Etta i herrklassen. Ja, det är sant. Det är det. Och den vinnande sidan kommer då vinna ett godisregn! Varsågod, här kommer godiset. Kristina kommer gödsla ut godis och ta lite extra nu när jag har tränat så mycket. Ja, så det är bra. Vi får ju tänka på figuren. Jag tänker på figuren. Här kommer godisregnet. Vi kommer då alltså ösa ut här. Ja, vi kommer jobba tillsammans här. Vi får jobba på den andra sidan också. Vi får också, eftersom ni blev tvåa, så ska ni också få. Vi kör lika för alla, ja, här på den här, så i webbstjärnan 2016. Tack så mycket, Mikael, för ditt deltagande. Bra jobbat. Lisa, vill du köra en runda till och något delar ut? Absolut inte. Absolut inte, nej. Då behöver du inte det. Men du hade gärna fått göra det om du hade velat. Jag tror att publiken också hade uppskattat det. Och inte minst våra webbtittare. Varsågod, här kommer dubbelgodis här. Nu kommer det ännu mer. Kristina, vad säger du om rullande höfterna? Jo, men de var ju fantastiska. Perfekt. En stor applåd till Mikael och Lisa. De var värda en kärleksfull applåd. Tävlingen är avgjord och då har vi bara ett enda pris kvar, Kristina. Ge oss lite bakgrund till detta pris. Ja, det här är ju det största priset vi har i webbstjärnan. Det är det som går till det där bidraget som står ut bland alla andra bidrag. Och det som också är nytt för år är att vi har faktiskt en speciell prisplakett för det bidraget. Som ser ut så här. Så att årets webbstjärna kommer att få ta med sig det här priset hem. Vi har haft många starka bidrag i den här kategorin. Det har varit allt ifrån sajter som handlar om sophantering i Nepal till de som handlar om Europa, till Tjernobyl, till solkraft. Och i år så har liksom juryn var helt enig. Nej, det var de inte. Det var en lång diskussion och de var så trötta där på eftermiddagen. Så de bara sa, nej, vilket ska vi göra? Och de hade många av er. För det är alla ni som sitter här inne som har varit nominerade till det här priset. Många av er var uppe på bordet för en diskussion kring ifall ni skulle bli årets webbstjärna eller inte. Men till slut så bestämde sig juryn och enades kring det. Vi fick ha omröstning, sluten omröstning. Och valet föll på följande sajt. Får jag äran att läsa det också? Jajamän. Då kör vi alltså. Vinnaren av årets webbstjärna 2016 för en idé som är omöjligt att genomföra utan hjälp av andra människor. Vinnaren är wikijudia.se! Här kommer de alltså, tillbaka upp på scenen. Wikijudia! Vilket grand slam! Tack. Vad roligt att du vann. Hur är detta? Det är helt oförfart. Ja, det är fantastiskt bra. Kristina, här kommer pokalen också. Väldigt snygg design. Har du gjort den, Kristina, själv? Nej, jag har inte haft någonting med den att göra. Utan jag har bara fått säga, ja, vi ska ha en sån. Det var bra sagt. 20 000 kronor, vad betyder det i portmonnaien? Ja, det är roligt. Vad kommer du göra? Jag vet inte. Får jag hälsa på mig i Skåne? Ja, det säger det. Om du vill alltså, det gör du som vill. Kristina, varsågod och ta över den här intervjun. Vi pratade ju innan om att du kommer från en skola med ganska mycket anor i webbstjärnan. Hur känns det nu att dra hem det stora priset till skolan? Ja, det är ju jätteroligt. Ja, för du är faktiskt den första som gör det bland era elever, eller hur? Ja, vi har haft många i final. Men... Ni har haft jättemånga bidrag i final och jättemånga nominerade. Men aldrig någonsin har vi haft en vinnare, så stort grattis. Tack. Det känns bra, eller? Det känns jättebra. Mm. Kändes det så när du kom hit här att du skulle dra hem det här? Jag har alltid hoppats på det. Ja, stort grattis. Vad mysigt! Bra jobbat! Och så vill jag bara tacka Micke också som sitter där. Det hade inte gått att göra utan dig. Oh, vad gott. Vilken kärlek. Vilken härlig avslutning. Ja. Och så Kristina. Hur summerar vi upp detta? Ja, årets bidrag eller årets omgång av webbstjärnan har aldrig varit starkare. Vi har aldrig haft så bra bidrag. Vi har aldrig haft så svårt arbete att ta fram er som är nominerade här. Webbstjärnan var stängd ett tag och vi öppnar igen den 17 augusti för nya möjligheter och nya bidrag.
Härligt. Tack så jättemycket för att ni kom till den kungliga huvudstaden och Rival. Det var en ära att ha mig här idag. Ha en härlig dag i solen. Hej då!